Kristoffer Get Right Alesund från NIP Gaming. 2015 är här, gott nytt år. Hur har julen och nyår varit? Julen och nyåret har varit jättebra. Inget speciellt, henne kanske var lite för full, men det är väl så det blir när det är nyårsfirandet och sådana grejer. Men varit att träffa på släkt och vänner och så vidare. Men det var väldigt, väldigt skönt och lugnt och stilla. Du var i Mexiko också, va? Ja, jag var i Mexiko. Det var precis innan jul. Det syns tyvärr inte längre. Det syntes faktiskt lite när jag kom hem. Så att jag var inte helt kritvit som jag brukar vara. Men det var väldigt avslappnat, väldigt skönt. Det var ju några år sedan jag var faktiskt på en riktig semester, så att säga. Så att det var väldigt skönt och avslappnat var det. Ja, och nu är du här och vi tänkte prata lite om hela 2014 och även lite om 2015 som kommer. Och då kan vi helt enkelt börja vid början. 2013 fick ju inte det optimala avslutet för er i NIP. Ni vann ju Svekup förvisso, men ni föll ju på DreamHack där mot Fnatic i finalen. Hur laddade man om till 2014? Kommer du ihåg det när nyåret kom där? Det var inte så mycket mer att tänka över faktiskt, för vi hade haft ett ganska framgångsrikt år innan. Det var ju tråkigt dock den första majorn att vi förlorade faktiskt den, när det ändå var väl, det stod egentligen enligt folk innan den turneringen att det var mellan oss och Very Games, som de hette då, de heter just nu Titan, om att vem är det som ska vinna den första majorn. Dock förlorade de i gruppspel mot Complex 3. Vi vann våran grupp, så slutade med att vi fick möta varandra i semifinalen istället för i finalen. Men så chockade sig vi själva av att Fnatic var i finalen. Först och främst, vi visste inte hur bra de var nu när de hade precis tagit in Pronax 2 veckor innan turneringen, ungefär 2,5 kanske det var. Och spelade jättebra och vann turneringen mot oss. Och speciellt vann mot oss väldigt, väldigt stort på vår favoritbana Train back in the days då. Så det var väldigt heartbroken, var man ju ganska där direkt efter finalen och sånt. Men man brukar inte belasta sig själv så mycket när sånt händer. Man måste alltid titta framåt, för det som är tur är i CS, i alla fall den världen vi lever i och de som tävlar mycket, att det kommer turneringar hela tiden och det är bara att titta vidare och tänka på nästa turnering istället för fastna i någonting som hände innan. Och vi vann ju ändå Svekup direkt efter, så att det var skönt i alla fall att gå ut med en vinst innan året var slut. Speciellt då vi hade några dåliga turneringar innan där vi kom 2:a, någon åkte ut tidigare och såna grejer. Men det var ändå ganska skönt ledighet som kom innan det, och sen var det liksom pang upp och köra på direkt till det nya år 2014. Kommer du ihåg, jag antar att ni som lag har liksom sätter upp mål och ambitioner för det nya året. Och kommer du ihåg vad ni hade för mål och ambitioner med 2014, och kände du att ni uppnådde dem? Ambitionerna har ju alltid varit att NIP står ju för att vinna. Det står ju ingenting annat för det, och vi kör alltid på det mottot. Det spelar ingen roll hur dålig man känner sig generellt, eller det kanske inte fungerar eller något så liknande, så att vi siktar alltid på vinst oavsett vad. Jag tyckte efter att vi bytte då faktiskt till Fifflar som in-game leader, för vi kände att vi behövde en ny taggning, och Rickard speciellt behövde gå ifrån lite från sin in-game roll då, så tänkte vi att det kanske är skön avbelastning från honom att byta och se vad som händer, och kanske att det blir lite mer stabilare igen som vi var innan. Och vi kom ju 2 direkt på DreamHack Stockholm Invitational. Direkt efter det var Katowice, vi kom 2 där också. Visst var det en flopp-final från våran sida enligt oss själva, men dock så spelade Virtus.pro väldigt, väldigt bra också på Katowice, så att det är ingenting så, men vi kände liksom att vi gav inte ens en riktig helig fight mot dem, och det var lite tråkigt. Speciellt för när man sitter och spelar inför så mycket människor och hela staden var i extas, och det var bara underbart att spela på den stora scenen som fanns där. Så det var bara lite tråkigt att man inte kunde leva upp till att det i alla fall blev 2-1 kanske, eller att man vann med 2-1 eller liknande. Och så tyvärr så bytte vi tillbaka till Rickard då efter. Kommer dock inte ihåg varför vi gjorde det, men vi kände att vi kanske behöver tillbaka lite mer loose-spelet som vi hade då, för vi bytte om väldigt hårt till strikt spel. Och då slutade det med att vi vann i Copenhagen Games direkt efter. Ja, om vi går tillbaka lite där till de dubbla silverplatserna egentligen. För Svekup, det var ju en nationell turnering, det var en svensk turnering. DreamHack 2:a, DreamHack Invitational 2:a och även 2:a i Katowice. Var ni någonsin rädda för ett mönster? Om du fattar vad jag menar, ett silvermönster?
Ja, vi började faktiskt skoja lite med varandra och säga att vi är väldigt nya MTV. Vi som kommer från 1.6 och kommer ihåg historien hur det var då. Det var i MTV var de eviga tvåorna brukade man säga. De förlorade antagligen mot oss i SK Fnatic då eller mot Navi back in the days och de var väldigt stabilt lag men tyvärr så kunde de aldrig knipa den där första platsen och verkligen skulle stärka dem ännu hårdare liksom, var mycket stabilare motstånd och känna att de liksom har chans att vinna en final. De alltid föll på målsnåret så vi började faktiskt skoja med varandra själva. Vi har nog börjat bli del av det, skratta lite. Så började vi ändå till slut när det blev den andra platsen här på Catcher så började vi kanske intala oss har vi blivit det laget nu lite så här seriöst. Vi snackade dock inte så mycket om det mer att fortfarande skoja men det kändes ju ändå lite allvarligt och tänkte så här, fan så här ska det inte vara, vi ska ju vinna någonting i alla fall och ja, det blev lite konstig stämning så att jag tror det också hade en roll till varför vi bytte tillbaka till Rickard då. Mm. Sen åkte ni till Köpenhamn som du berättade och ni vann Copenhagen Games efter en final mot just Virtus Pro och med de här kanske hjärnspökena i bakhuvudet och med förlusten i Katowice, hur viktig nu i efterhand känner du att Copenhagen Games vinsten var för NIP? Den vinsten var ju nog väldigt, väldigt viktig för att då tror jag att om vi hade kommit tvåa där, till exempel om vi hade gått till final eller kanske inte ens gått till final men i alla fall om vi har kommit till final och kommit tvåa igen då tror jag nästan alla vi direkt hade nog satt inställning, ja men vi är ett bra lag men vi kommer nog tyvärr aldrig vinna en final mer. Så att det var därför om man kollar tillbaka på klippen som finns därifrån och om man försöker tänka tillbaka på känslan om man vann den finalen så kändes det verkligen skönt. Det var som en väldigt stor sten som lyfte från axlarna och så det var riktigt, riktigt skönt att vinna den finalen oavsett att det kanske inte var jättemycket prispengar om man jämför med våra majors som vi har i CS och såna grejer så kändes det för oss själva liksom att det var fan vad skönt det här var och det här är nästan lika stort som den major som var innan. Precis. Och ni slutade på fler pallplatser därefter. Ni var i Star Ladder. Ni kom två i e-sport-SM. Jag vet inte riktigt om ni räknar e-sport-SM med tanke på hur sent matchen spelades och det var väldigt långdraget. Det kan i och för sig e-sport-SM, om du kommer ihåg det någonting. Hur kände ni just när ni föll i finalen mot Fnatic där? Jag kommer nog inte ihåg så mycket mer att jag var bara riktigt förbannad över hur mycket delays det var och jag tycker det var ganska dåligt stil att vi blev faktiskt tvungna att spela den. Att vi hade faktiskt funderat på att skita och spela den matchen för att det började dra ut på tid och vi skulle spela de första matcherna på morgonen dagen efter. Men samtidigt så kan man ju inte ge upp en finalplats, speciellt på DreamHack. Våra svenska fans är där och alla som supportar oss är där och man ser deras ansikten liksom i verkligheten mer än bara online. Så då vill man inte göra någon ledsen eller arg för att man inte ställer upp och spelar en final. Så det var ju verkligen bara knipa åt och försöka göra sitt bästa. Så man har väl lite blandade känslor och känner fan vi kanske ska ha skitit i den matchen och sådana grejer. Men det var nu efteråt så tycker jag faktiskt det är fortfarande värt det för mig. Det är ändå e-sport-SM och det är stort för oss svenskar och jag tror att det är väldigt viktigt att vi har en ganska bra grund i Sverige så att då vi alltid haft många turneringar förut. Det har blivit mindre med åren. Att vi har svenska turneringar och speciellt för svenska lag. Att det är liksom att nu kan man titulera sig som svenska mästare. Och jag tror det är väldigt viktigt att delta på sådana grejer. Speciellt nu när det finns kanske en återfödd rivalitet mellan er och Fnatic kanske? Ja, alltså ja, det är det. Vi har väl alltid haft en rivalitet men jag ser inte den som kanske andra folk gör. Det är väldigt roliga matcher tycker jag varje gång att spela mot dem. Dock så har inte det hänt på ett tag som är lite tråkigt. Men samtidigt så senast var i Cologne där med. Så är det några månader sedan sist. Men samtidigt så jag ser inte den mer som kanske vi och Very Games var back in the days eller Titan eller något så liknande. Den finns alltid där mest för vi båda lagen är svenskar och vi känner varandra sedan tidigare och det är lättare att prata mellan varandra än att ha engelska och såna grejer. Men det är ingenting som jag lägger en stor stor sten eller hög eller tyngd. Precis, tyngd jag måste säga. Men ni vann ju ändå DreamHack sen. Och jag är lite nyfiken för det var ju första vinsten sen Copenhagen Games och kändes det någonsin som att ni tappade världsettan däremellan och kändes det i så fall som att ni fick tillbaks den när ni vann DreamHack för DreamHack är ändå DreamHack liksom?
Nej, jag tror att vi Copenhagen Games visar att vi fortfarande är världsetta då i alla fall. Vi kom ändå 2 direkt på Stala, där det var ju bara några veckor efter. Och då kommer vi ändå före Titan som är precis då in KNS, som folk diskuterar om att de var världsetta. Och vi kom före Vitus Pro som vi slog i lowerback-matchen också, de som också var diskuterade detta. Så det var väl mer att vi stärkte vår position efter Copenhagen Games, att vi var verkligen etta fortfarande. Men samtidigt så var det väl att det var mer hot än tidigare än att vara världsetta i alla fall. Och därefter följde nog en av de större svackorna i NIPs historia. Ni var både på ESA och Gfinity 3, där ni hade riktigt tuffa turneringar. Det gick inte som väntat. Och ni har ju haft formsvackor tidigare, men ni har aldrig slutat utanför topp 4 förut. Och nu gjorde ni det 2 turneringar i rad. Hur var den här svackan om du skulle jämföra dem med de tidigare? Liksom när ni ändå lyckades ta pallplatser. Grejen... Ja, alltså jag tror det tog mer hårdare på mig än det kanske gjorde på de alla andra. För de alla andra kanske kände att det kanske kommer tillbaka. Att vi fortsätter det vi håller på med, för vi vet att det fungerar. För det är ju som du sa innan, det har hänt förut och vi har kommit ur det ganska snabbt. Nu tog det ganska längre tid och jag känner ju ändå ganska generellt att det handlade... Att jag inte spelade personligen på toppen, inte jag hjälpte mitt lag riktigt som jag borde göra. Och jag kände liksom att det var en väldigt stor tyngd på mig själv. Och det är en av de få gånger jag har känt mig liksom att det är ganska ofta att det var mitt fel hela tiden. Att jag inte gjorde mitt. Jag förlorade de lägena som jag borde inte göra, eller inte borde, men i alla fall som jag brukar komma undan med, om man ska säga. Så jag kände att det var en ganska jobbig period personligen. Och jag tycker det var bara tråkigt generellt. Jag hjälpte inte mitt lag, kände jag. Så jag ville ju bara hela tiden fixa det problemet för mig själv. Och att jag kände att jag hjälpte mitt lag. Och det är väl någonting jag ser tillbaka på den perioden. Att det var en väldigt tung period personligen för mig själv. Att jag inte liksom gjorde det som jag skulle ha gjort liksom. Och det här var ju strax innan årets andra major, den 3:e majorn. Och ni hade ju 2 andra platser i rad. Uppenbarligen var ni sugna på första platsen. Eftersom den här svackan hände, så var det många som i princip räknade ut er i Köln. Men ni lyckades ju vinna ändå. Jag tror att Richard Lewis var det som sa att det är ganska ironiskt att det sämsta NIP vi sett på väldigt länge är det som vinner en major. Håller du med om det? Att det var kanske det sämsta NIP som någonsin spelat en major, men ni lyckades ändå vinna? Eller kände du innan turneringen att det här kommer gå riktigt bra? Jag kände faktiskt inför den meningen att jag hade fixat mitt problem som jag hade innan, och alltså att jag inte spelade tillräckligt bra, och jag hade väldigt bra magkänsla för turneringen, och det är det som brukar folk gå på. Liksom, om man har en bra magkänsla så brukar det gå bra. Och visst hade vi inför de andra 2 majorna där vi, om man ska kolla på det, spelade mycket bättre generellt. Men både ja och nej kan jag säga att det var nog det sämsta NIP vi har sett, och vi själva tycker och tänker att det var som vann. Men samtidigt så fick vi se hur bra verkligen Friberg var. För att Adam är ju inte den personen som verkligen får den credden som man förtjänar, tycker jag. Där tyckte jag att han var ju nog MVP från våran sida, och verkligen visade framför varför han är i vårt lag, och verkligen bevisar då folk som alltid tycker och tänker olika om honom att han verkligen är en bra spelare, och han behövs verkligen i vårt lag, och han visade det under den turneringen, och speciellt mot Fnatic i finalen. Och han var ju galant i gruppspelet och allting, så att vi fick verkligen se vem verkligen Friberg var då. Och jag hoppas att folk fick det beviset där i alla fall. Och som sagt, ni hade ju fallit 2 majorfinaler i rad. Båda tidigare var ju ni tillsammans med något annat lag favoriter att vinna hela turneringen. Och nu var ni lite uträknade i jämförelse med de tidigare. Men ni lyckades ändå vinna. Och du var ju den som visade, i alla fall utåt, mest känslor tack vare efter vinsten. Går att beskriva känslan? För jag antar att det hade att göra med svackan innan och din personliga svacka. Men går det ändå att beskriva känslan att vinna just den majorn? Och hur mycket lättnad var det? Alltså, det är nog väldigt svårt nu efteråt faktiskt att säga vad jag kände. Det var väl mer som, jag vet också att jag skrev ett Facebook-meddelande som jag efteråt på min fanpage, som var väldigt, väldigt konstigt, men jag tror folk förstod vad jag ville säga. Att jag var väldigt glad och
liksom kände att vi var tillbaka, att vår svacka är över. Och det var skönt att det var väldigt just på majorn. För det kunde egentligen slutat illa på gruppspelet där om inte till exempel Adam steppade upp så hårt som han gjorde. Och att det som var, varför det kändes så skönt nu efteråt, jag började ju nästan gråta där på scenen och det syns ju på bilder och sådana grejer. Att det var väl att jag spelade till slut i mitt tycke bra. Och att jag kände att jag hjälpte mitt lag i alla fall. Och det kändes som att det kom i finalen och det kändes som en rätt tidpunkt. Så det kändes ju väldigt skönt och det kändes liksom att jag är fortfarande en bra spelare och det var det som kom. Och sen så kändes det som att det är någonting som vi har letat efter länge. Och vi har ju ändå fallit 2 gånger om på mållinjen där liksom, att verkligen vinna en major. Och alla de känslor som man kanske hade innan, att den här tomheten är helt knäckt när vi förlorade mot Fnatic första gången, efter att känna sig totalt värdelös i Katowice, efter att bli överkörd av Virtus Pro, till att lyckas gå en väldigt, väldigt jobbig väg till final och sen vinna den. Det är så mycket blandade känslor som var inblandade och den så starkaste känslan jag har är att jag är bara jävligt glad, att jag nästan vill ju slå till Adam och säga fan vad bra du är liksom. Fan vad du räddar oss hela tiden typ. Och du säger att ni kände att svackan var över vid rätt tillfälle, men den var ju inte riktigt över eftersom ni åkte ut i 2 gruppspel i rad direkt efter men kort därefter på DreamHack Stockholm, missade Globen och ni åkte även ut på ESVC-gruppspelet. Nu i efterhand, vad kände du var anledningen till att det gick så dåligt efter majorn och varför gick det så bra under majorn, vet du det? Att titta på träningarna och det vad vi gjorde innan och förberedde oss inför matcher och turneringar speciellt, och om man kollar mot Köln då, så var det liknande. Det var ingenting som var mycket ändrat. Vi spelade lika mycket. Vi till och med tror jag tog en extra växel för verkligen känns att det här var inte en fluk om man ska säga så, fast vi har ju bevisat innan att vi är inte sånt lag. Men att liksom visa att vi är fortfarande tillbaka eller vi är fortfarande här menar jag, och vi kan fortfarande fighta som första platsen. Så det handlar ju nog mer om att dålig magkänsla kanske. Det kändes inte bra. Vi kanske kom in med fel inställning rakt upp och ner direkt. Kanske också kändes lite större press då vi verkligen ville komma till Globen. Vi kände verkligen att vi är nog en svårare gruppen än de 2. Dock så är det en diskussionsfråga när man tittar på dem. Men det ska fortfarande gå vägen tyckte vi. Slutade snopligt vid DreamHack Stockholm. Det var en jävligt konstig känsla efteråt. Det var jävligt jobbigt kände jag, för att jag ville verkligen till Globen. För mig hade det inte spelat någon roll om vi hade vunnit den turneringen bara jag får sitta och spela i Globen. För jag tror att det hade varit väldigt skönt för oss, och speciellt för de som mycket meddelanden man fick online på Facebook och Twitter så här, vi ska komma och kolla på er i Globen, och säger det att man känner att man gjorde mycket annat folk besviken av att inte kvala dit, och det är det som känns tungt och det är det som känns jobbigt direkt när man förlorade. Så att det var riktigt, riktigt tråkigt liksom. Och i SVC så var det ju, vi hade ett bootcamp faktiskt hemma hos Friberg där, och det gick inte så planerat som vi brukar göra. Vi borde ha gjort det bättre och det har vi ångrar vi nu efteråt. Men vi fortfarande spelade bra. Vi hade ändå förberett Masters-kval däremellan och jag tyckte att vi visade att vi var någorlunda på gång igen efter att spela väldigt tight game mot Fnatic där i slutet om vilka som skulle faktiskt kvala till förberett Masters. Men sen på SVC så vi bara fallplask. Jag vet inte vad som hände. Vi blev överkörda av Titan. Vi förlorade mot Hellraisers ganska stort också, typ 16-11 och sånt där. Och sen så förlorade vi mot Platinum eller Platin, ja, på Kobbel som vi valde, om inte jag minns fel. Då var nog den magkänslan som man hade efter man förlorade, det var så ännu värre och det kändes inte bra. Så det var väldigt dystert just då och det kändes väldigt konstigt, och jag kände ju också samtidigt att det var också en anledning varför inte det gick så bra heller, att jag började komma tillbaka till min dåliga svacka kände jag också, men samtidigt så var inte den lika sämre än vad den var tidigare, det var fortfarande en bättre svacka, att jag höll på att komma tillbaka normalt, så jag kände samtidigt också igen att jag gav inte det jag kunde, jag gjorde inte det jag skulle ha gjort, och det känns väldigt tråkigt samtidigt.
Och elimineringen i gruppspelet blev ju det sista fifflaren spelade med NIP då han valde att kliva ner för att lämna plats åt nytt blod. Vad var din första reaktion när du fick höra att fifflaren skulle lämna? Ledsamt. Väldigt tråkigt då en tid, jag menar, väldigt lång tid tillbaka har ju vi spelat tillsammans i 2 år ungefär, men ja, lite mindre än 2 år. Alla vi grabbar har ju varit så nära varandra utanför spelet och sådär, så det var väldigt tråkig tid som kom. Blev faktiskt väldigt ledsen, jag började gråta rakt upp och ner faktiskt, för att jag tycker Robin är så härlig person och jag gillar honom så fan, och han har alltid varit där oavsett hur det har gått. När vi har vunnit, när det har gått dåligt, mellanting och såna grejer, så att, och när vi har firat midsommar tillsammans och allt liknande, allt roligt vi har gjort också, så blir det liksom ledsamt. Det var blandade känslor, men det var väldigt ledsamt hela tiden. Så att det var nog bra att han liksom steppade ner själv, och inte att det var kanske ordkrig, att han inte ville sluta eller något sånt liknande. Det var att han gjorde det liksom, och ville göra det liksom för lagets bästa. Så det är väldigt skönt liksom att på det sättet, men det var fortfarande väldigt ledsamt och jag tycker det var så tråkigt att det hände. Men samtidigt så håller vi på med ett spel som man kan likna i fotboll och säger, ena dagen är det liksom bäst, andra dagen kan det liksom vara sämst, och då kanske måste lämna liksom, och det är som det är, och vad är det man brukar säga, det är väl en sån här nu glömmer jag bort ordet här, men i alla fall, du kan inte hålla på hur länge som helst heller, och det var väl så man kände att liksom att nu har jag kanske gjort mitt, och vi är en dålig svacka nu, en värre så kanske innan, och kanske behövs någon ny, och det kan vara mig eller så kan det vara någon annan, säger, men han kände att det var väl han då, så att han steppade ner helt enkelt. Han var ju ett hett diskussionsämne väldigt länge om folk som tyckte att han var den som skulle försvinna från laget långt innan han faktiskt gick. Kände du att ni ändå vann över kritikerna genom att ni höll ihop så pass länge och krigade och vann en major och allt sånt där? Eller kändes det någonstans som att nu drog Fiff och nu har hatarna vunnit på något sätt? Jag tror att det är... Jag tror de får diskutera hur de vill fram och tillbaka, men jag menar, Fifflar är ändå en av de mest framgångsrika CSGO-spelarna någonsin just nu, så att det säger nog ganska mycket, och jag menar, oavsett vad folk säger och tycker och tänker och sådär grejer, så har nog Robin kommit nog längst på det och vunnit mer än någon annan liksom. Så att jag är bara jävligt glad att han har varit med på hela vårt äventyr. Passar perfekt i vår grupp och vi hade skitkul och spelade väldigt bra väldigt lång tid också. Men det är inte varje dag du startar upp ett lag och tror att du kan vinna några turneringar och hoppas på det bästa. Istället så går du 87-0 och vinner jättemånga turneringar i rad utan går på en förlust på LAN. Så jag menar, han har nog gjort en väldigt stor achievement liksom. Och Michael Lele blev ju spelaren att i alla fall under en testperiod ersätta. Hur självklart var det att testa just Michael Lele? Det var nog ganska direkt efter Robin steppade ner, så var det att vi ska testa honom, för att självklart så finns det andra spelare som man kanske var sugen och tittade på eller tänkte på i alla fall, men det kändes som att Michael då, som vi spelar med nu också, och vi vill jättegärna spela med efter allting som går på DreamHack, så var han den rätta personen. För att han är väldigt ung, väldigt vill så mycket, han liksom får alla andra en liten extra motivation som kanske inte fanns där innan, och verkligen visa liksom att ni grabbar är fortfarande en av världens bästa spelare och en av världens bästa lag. Om ni tar in mig så kanske det blir bättre, kanske blir ännu stabilare som ni var innan. Och vi är väldigt bara tacksamma att han ville spela med oss, och hoppas att han trivs med oss, och det är det enda vi är oroliga över, att han hoppas att han trivs med oss. Det var ju många som, på tal om trivsel, det var ju många som sa att om ni skulle göra en spelarförändring, det skulle liksom aldrig gå för att ni är ett så pass sammansvetsat gäng. Men nu gjorde ni det, och hur kände du att Michael kom in i laget rent socialt med tanke på vad folk prediktade skulle hända?
Jag tycker han kom in jättebra från första början. Väldigt, väldigt lätt att umgås med och väldigt liksom säger lite skämt och liksom väldigt lugn eller väldigt, alltså inte för mycket hype och det här hoppa runt och såna grejer, och vissa människor är ju så. Vi är ju väldigt laid back och har våra insider jokes och tar det lugnt och vill bara liksom spela ett spel som alla vi älskar, och förhoppningsvis så har vi en bra core liksom, och det har vi redan, och så tar vi in Michael och det passade faktiskt direkt med honom och det känns jätteskönt att ha honom i laget, så att det jag bara hoppas, som jag sa innan, att han trivs med oss. Det är det som man är lite rädd för, för man måste ändå tänka på att det var inte 2 spelare vi bytte ut, det var ju en, om man ska säga så, eller bytte ut, det var ju Robin som steppade ner själv, men han kom in helt ensam. Det är mycket annorlunda när han kom in helt ensam än bara 2, för det vet jag själv från varit i 1.6-tiden när jag gjorde som SK och sen när jag gjorde Fnatic, när man var med Gux till exempel. Det är en stor skillnad från vad det är, och som jag säger innan igen, att jag hoppas bara han trivs och att det fortsätter så bra som det gick på DreamHack Winter. Ja, precis. DreamHack Winter vart ju direkt ert mål i siktet. Och det var 3 veckor ni hade på er att förbereda er, och ni spelade ett ganska knackigt gruppspel där. Ni föll i och för sig väldigt jämnt mot LDLC, och ni höll på att tappa en match mot ESC. Och jag är lite nyfiken på, för just dina lag har ju i 1.6 en historia av att ha lite svårt i gruppspelet. Jag är lite nyfiken på, vet du varför det går som det går i gruppspelet? Är det BO1-formatet som inte passar er, eller vet du vad det är för någonting? Jag tror att om inte vi har en livlina, om man säger, alltså till exempel man har ett gruppspel och man förlorar en match och man fortfarande en till chans att gå vidare, så brukar man liksom vara på direkt. Man tänker inte på vad som kan hända om man förlorar och sådär. Man kör på. Och speciellt när det är en bäst av 3 som man helst vill ha också, så man är med direkt från början och man ger verkligen allt. Så jag tror det är lite mer det som spökar, för det har vi ändå märkt. Det var till exempel vår senaste ECA där det var ändå bäst av 3 double elimination. Så var det lite annorlunda känsla när man var i winner bracket och spelade en bäst av 3, och sen så när vi åkte in i low bracket så tänkte man, fan, nu måste vi vinna nu, kom igen nu för fan, det är så här, man skärper till sig lite extra. Så jag tror det kan handla lite mer om det, att det är så här, den där livlinan, om man ska säga, man har, den behövs nog inte, och jag tror det är många lag som håller med om att det kanske behövs bäst av 3 helt enkelt bara. Och bäst av 3 blev det ju i slutspelet. Ni gick ju vidare som grupp 2 till slut. Och i början fick ni möta Hellraiser som lyckades vinna sin grupp över Fnatic. Som ni krossade med 2-0. Sen gick ni 2-1 vinst över Virtus Pro efter en riktigt sjuk nuke, kan jag få tillägga. Och även i finalen så vann ni Inferno. Ni spelade Inferno alla 3 kartor, eller alla 3 matcher. Övertygande mot LDLC som tillsammans med Fnatic såg så var topp 2 i världen på kartan. Jag är lite nyfiken på, för ni fick börja CT på Inferno varje gång, så ni valde inte Inferno, men ni var så pass starka på den. Var Inferno ert S ni hade i rockärmen under DreamHack? Nej, verkligen inte. Vi hade inte så lång tid att träna med Michael innan, så att vi försökte bara täcka över det stora hela. Vi hade faktiskt ingen favoritbana, tror jag, i början. Vissa har man ju spelar en egen favoritbana, men alla vi känner faktiskt ganska bekväma med Inferno generellt. Men vi var väl nog lite småchockade över hur bra vi spelade faktiskt. Speciellt så CT då, vi haft varit väldigt, väldigt dåliga på CT Inferno en längre tid. Så vi var väldigt förvånade hur bra det verkligen gick. Men vi tackar för alla de som valde den mappen i alla fall. Precis, Inferno blev det nya Cobblestone kanske. Ja, just det. Ja, men Cobble saknades lite. Det var lite tråkigt faktiskt. Det är min favoritbana totalt. Så att, då jävlar hade det varit en andra bullar. Ja, för att fortsätta på DreamHack, ni följer ju i finalen otroligt jämn final, förmodligen Major-historiens jämnaste final sett till rundor och stämning. Och ni hade ju matchbollar eller matchrundor, tappade det och sen följde ni på övertid. Känner du nu när du har fått smälta det lite, att du ändå är nöjd över vad ni lyckades prestera med 3 veckor med Michael och så vidare? Nej. Nej, för jag menar, visst,
vi kom tvåa och allting så liknande, och vi har spelat väldigt bra på alla majors och såna grejer. Men den här majorn liksom var så speciellt för vi har så lite tid, folk vet inte om vad vi gör, och vi är lite liksom ett frågetecken. Man vet inte hur bra eller om det kan gå sämre eller så vidare, men det gick jättebra tills finalen, och vi ändå till och med hade minst lika på sista kartan först. Visst, då var det 15-13, 15-12, så det var inte jättestor ledning, men det hade varit en liten dröm att vinna den här finalen, för då hade det varit verkligen så här chockande, tror jag, för väldigt många att vi gick och vann den turneringen. Men det kändes ju verkligen som att när vi fick 15 så var det shit, vinner vi den här? Det var typ det jag kände direkt i alla fall. Så man blev väldigt, väldigt besviken och väldigt arg efteråt när man förlorade den. Och om man tittar tillbaka på alla majors så har man ju varit med, knäckt från första majorn, andra känner sig hur dålig som helst, trean väldigt glad, det här arg. Så att man har ju varit i 4 olika stadier, om man ska säga så, och det kändes som verkligen att vi kunde lika gärna vunnit den, tycker jag. Men all heder åt LLC, för de spelade en bra turnering och spelade väldigt bra under längre tid också, speciellt så ungt lag de är själva, så förtjänar väl de där också. För jag menar, om man tittar på alla majors som finns eller varit, så ska det ju vara indirekt en ny mästare varje gång, tycker jag, för då det är en bra grund i scenen generellt. Men samtidigt så vill man ju vinna alla. Och jag menar, vi är väl enda laget som har varit närmast alla gånger. Och det är bara Sverige som har varit i 2 stycken finaler. Ja. Men under året, jag tänkte om vi kollar generellt över året, ni har haft en hel del sidoprojekt i NIP Gaming. Ja. Det har inte undgått. Ni har haft en egen DreamHack-buss. Ni har släppt en kexchoklad. Det kommer chips, ja. Kommer och liksom det har hänt väldigt mycket. Ja. Jackor. Precis. Tröjor, allt möjligt. Handdukar. Precis. Vi har till och med flaggor. Ja, och det känns som att det här kom lite, ni bjöd ju in en ny delägare i bolaget och ni bytte vd också och lite sånt där. Det känns som att det kom lite hand i hand där. Och vad tycker du om allting det där som händer runt omkring i NIP, det där merch-fokuset? Vad har du för ställning till det? Jag tycker det är egentligen jättekul. För samtidigt så får vi väldigt bra respons från våra fans och från folk generellt och såna här grejer. Så jag tycker det är bara en jätterolig grej, och jag hoppas bara att folk tycker vi gör bra grejer. I alla fall de som verkligen vill ha dem. Jag menar själv, vill jag ha dem, för att jag menar, jag har ju alltid varit en fan av NIP sedan väldigt många år tillbaka, så länge jag har spelat CS. Jag hade nog köpt någon grej i alla fall om inte jag hade varit i NIP. Eller flera grejer till och med. Så jag tycker det är bara extremt roligt att se så mycket grejer vi har. Och jag hoppas bara att vi är bra grejer. Det är det jag är lite rädd över att vi kanske inte gör. Jag vet inte faktiskt fortfarande. Det som jag har fått testa eller fått och såna grejer har jag jättenöjd över själv. Men man vet aldrig egentligen hur stor eller om folk är nöjda. Har det här ägarbytet eller vd-bytet eller vad det nu är som är syftet bakom hela den här nya approachen, det känns i alla fall som det. Har det fört med sig några andra större förändringar, känner du, just för er som spelare? Det har väl blivit lite mer seriösare, tror jag. För att jag menar, det som man måste tänka på i NIP är så att vi under längre tid har ju varit denna laget, och vi har ändå varit den enda laget som är i princip organisationen. Och vi har ju alltid velat göra mycket seriösare, väldigt liksom tydligare på att det finns mycket andra grejer att göra runt omkring än bara liksom spela och såna grejer, och man kan vara väldigt mycket mer aktiv med fans och allt liknande. Och om man kan erbjuda någonting som en halsduk eller vad som helst, får se vad folk tycker och tänker om det, så kör man på. Och om folk gillar det så kanske man kommer på en ny grej och såna grejer, så får man se. Och jag tycker det är bara en väldigt, väldigt intressant tid som har hänt, och förhoppningsvis som kommer. Så att som jag säger, jag bara hoppas folk älskar det vi håller på med. Och nu har vi har ju pratat om 2014 som har passerat, och nu när du har fått färska upp minnet lite kanske, vilka moment kommer du liksom ta med dig från 2014, tror du? Bli inte lika knäckt som jag blev förut över att spela lite sämre generellt.
du har hållit på så länge så att du vet egentligen svaret till det mesta. Kom ihåg vad du har gjort sedan tidigare. Se mycket framåt och var mer öppen, tror jag. Och om du fick ta med dig några minnen från 2014, några specifika händelser, moment, vad hade du valt då? Vad väljer du? Du har ju faktiskt möjligheten att ta med dig. Mycket grejer har jag säkert ta med. Men någonting som skulle ta ut med att jag skulle gärna vilja gå tillbaka till tiden när vi vann Köln och stå på scenen där efteråt. Och om man hade vetat hur historien är och såna grejer, det är att verkligen säga mycket bättre ord kanske. Just då så var man bara glad och höll på att skrika sen i rösten och såna grejer och bara förstod inte vad som hände, men kanske sagt någonting mer intressant kanske till laget och såna grejer och såna grejer. Men jag är oavsett så är jag nöjd med allting som har varit 2014. Kunde ha gått bättre i många olika turneringar, andra grejer och såna grejer, men samtidigt så är jag nöjd för jag menar vi fick ju till slut vinna våra major som vi har letat efter så länge nog. Och scenen har ju verkligen utvecklats under 2014. Vilken känner du är den största förändringen från 2013 till 2014 och hur tror du att 2015 kommer se ut? Den stora förändringen från den stora förändringen från 2013 till 2014 är att vi har haft mer majors. Självklart så är det väl ganska obvious att det skulle bli så, tror jag. Det blir mer turneringar generellt. Mer spelare generellt, mer lag som kan utmana. Mycket mer stabilare scen. Mycket mer intressanta turneringar som kommer. Som till exempel MLG som kommer det här året i alla fall. Att den amerikanska scenen är på G, känner jag också. Det är väldigt intressant, för det tycker jag det är väldigt viktigt att tänka på alla delar i världen med CS och såna grejer. Och för att vårt spel ska bli större hela tiden så måste man tänka också på allt generellt. Så nu om vi alla kan hjälpa till på något sätt att få amerikanska scenen att bli större och ha turneringar mer och hjälpa till den scenen generellt, då är det väl fokus nästan att de ska ta efter oss om vi har gjort någonting i alla fall från Europa eller liknande, att de ska hjälpa till Asien om det går. Så det är väl det i alla fall från 2013 till 2014. Och 2015 tror jag kommer bara bli ännu mer sjukare. Jag tror det ska komma mer turneringar. Det kommer bli mycket mer intressantare vilka som kommer vara kvar i toppen, vilka som inte kommer falla ut helt. Kommer vi tillbaka eller gud vet vad, Ignitas och mycket frågetecken också. Förhoppningsvis också så har, när man ändå kan komma in på något, så har Fnatic skakat av sig av allting negativt som har varit om dem, för jag tycker inte de förtjänar det som har hänt personligen. Speciellt mycket med där witch-huntingen mot Flasha och allt liknande, så det hoppas jag verkligen att folk slutar upp med. Jag tycker det är bara barnsligt, för de måste ändå tänka på dem i personen då. Man kan inte skriva som man gör online. Jag tycker det är grovt att hålla på så. För jag menar, jag har varit där själv och varit en väldigt uttittad person och väldigt attackerad generellt, och jag har nog väldigt många grejer som jag inte borde säga heller, men som har hänt mig också samtidigt. Telefonsamtal och allt liknande och såna grejer. Jag vet inte exakt allt om deras situation, men i alla fall hur det är för de personer själv. Men sluta håll på och tryck mot dem. De är bra spelare och ni får säga någonting om de får en vackman, då får ni säga att ni kanske hade rätt eller whatever då, men de har inte det, så att de är cleanan också. Ja, och härnäst för er och för Fnatic och för många andra lag är ju MLG X-Games i Aspen. Väldigt udda destination för en turnering, skidbacke i princip. Och det blir den första stora turneringen 2015. Hur kommer ni att förbereda er för den till att börja med, och vad har du för förväntningar av själva evenemanget? Vi började spela för några dagar sedan, så vi börjar spela. Och vi ska snart börja bootcamp också i 5-6 dagar eller någonting sånt där, om inte jag minns fel. Så vi kommer nog faktiskt köra igång ganska hårt direkt. Så jag hoppas att vi bara kan fortsätta att vara lika hårda som vi har alltid varit. Och kör på liksom, att vi inte lugnar ner och släkar och allt, att vi visar liksom att vi finns fortfarande också här i scenen.
På turneringen i sig så hoppas jag att den är väldigt intressant. Jag har aldrig varit på ett MLG, jag har dock kikat väldigt många streams när de hade Starcraft och allt liknande förut. Dock tappat lite glöd efter de bytte från Twitch till sin egna kanal och sådana grejer som man inte sett lika mycket. Men jag har hört väldigt mycket bra om just MLG generellt, så jag hoppas bara att det blir en väldigt roligt engagemang. Och sen så skidbackar är väl lite kul att vara i alla fall, men vi får se i alla fall. Och om du kollar på deltagarlistan, nu är inte den helt 100% igen, men vilket är det största hotet mot er, känner du? Det är väl alla lag som deltar faktiskt, som man ska säga menar. För jag menar, alla lag som är där har ju liksom chans att vinna, så att det spelar ingen roll X-motstånd, Y-motstånd och så här. Alla har chans att vinna och alla är ett hot. Då får jag tacka så jättemycket för den här ganska långa intervjun. Önskar dig ett bra år och lycka till i Aspen. Om du vill säga någonting så är det bara att säga det. Tack för att ni orkar lyssna på mig. Jag är väldigt svamlig av mig och kommer in på konstiga grejer ibland, men jag hoppas jag i alla fall rätt att göra det ibland, för det är väl intressant kanske att lyssna på. Tack till dig att du orkar lyssna på mig också, Andrea. Sitter i det här lilla rummet här på Fragbite-kontoret. Och till alla fans som finns på Fragbite, svenska folket, och säga tack för att ni är underbara mot oss, och fortsätt med att supporta CSGO 2015 och till min tjej älskar.